Hej! I den här videon så tänkte jag prata lite om GitHub Pages och hur vi kan använda GitHub Pages för att hosta vår personliga hemsida. Eller egentligen, man kan bygga en hemsida och sen så kan man använda GitHub Pages som hosting service. Väldigt lätt att starta med och en bra tjänst. Det finns en hemsida som heter pages.github.com som har en guide som förklarar hur man sätter upp och använder sig av GitHub Pages. Den innehåller lite luckor som jag tänkte förklara och visa hur man använder sig av. Men vi börjar med att skapa ett nytt public repository. Och grejen är den att nu har jag redan skapat ett repository, så jag ska visa hur man plockar bort repositories också. Så om jag går in på min profil, tittar på mina repositories, så kan jag se här att jag har redan någonting som heter My GitHub Page. Och om man vill kasta ett repository så får man gå in på repositoriet. Under settings, så längst ner på första sidan, så finns det någonting som heter Delete this repository. Och då måste man acceptera och säga att man har reddat det. Och sen får man skriva in namnet på repositoriet. Så. Man ska ju helst inte göra detta. Men om man behöver göra det så kan man göra det på det här sättet. Så. Så nu så går jag över till mitt repository. Eller till Create a new public repository. Det är viktigt att ni har skapat en GitHub-profil och är inloggade. För annars kan ni ju inte skapa ett nytt sånt här repository. Sen är det också viktigt att ni väljer vem som ska äga repositoriet. Och ni kan ju se här att jag har 3 stycken GitHub-konton. Men jag väljer mitt personliga här. Min hemsida, eller repositoriet, ska heta, alltså ha mitt namn. Och min description ska vara min GitHub page. Sen kommer vi till den här som heter public. Det är rätt viktigt att om ni ska ha en hemsida som ni vill att andra ska kunna komma till eller se på internet, då behöver det här repositoriet vara public. Det fina med public, det är också att andra kan se och hjälpa till med repositoriet. Jag tror inte det funkar på GitHub Pages som vi kommer sätta upp snart, men generellt sett om man har ett projekt som man vill att andra ska kunna vara med och hjälpa till med, då vill man att det projektet eller det repositoriet ska vara public. Annars vill man att det ska vara private. Och även om det då är private så kan man bjuda in de som man vill ha. Men vi sätter detta som public och sen trycker vi på Create Repository. Nu är repositoriet skapat och när vi ser här så ser vi, här ser vi lite olika kommandon vi kan använda för att fylla den här repositoriet med information. Men här fortsätter vi att följa GitHub Pages-guiden. Här får vi en fråga vilken klient vi ska använda och vi kommer att använda oss av terminalen. Senare så kommer vi använda oss av GitHub Desktop, vilket är en GUI-klient. Med GUI menas då att vi får knappar och fönster som kan hjälpa oss att skapa eller använda oss av GitHub. Men terminalen funkar väldigt bra så vi kommer använda oss av den. Sedan så vill vi nu klona det här repositoriet så att vi kan arbeta med det lokalt på våran dator. Och då kommer vi använda oss av det här GitHub clone-kommandot. Så vi går över till repositoriet som vi skapade. Vi kopierar sök-url-adressen. Sedan så skapar vi en ny mapp på skrivbordet som vi döper till GitHub Pages. GitHub Pages. Eller My GitHub Page. Vi öppnar denna mappen. Vi skriver cmd i sökvägen för att öppna terminalen. Den här har många namn. Kommandotolken, terminalen. Här nu använder vi kommandot git clone och sedan urlen då. Nu klonade vi det här repositoriet till den här mappen. Men vi kan se att det är ju tomt. Så nu behöver vi fylla det här med data.
Och i guiden så använder de ett annat kommando här. Det första de använder det är CD som står för Change Directory. Och om vi, det finns ett annat kommando som man kan använda sig av som heter dir. Som listar vilka directories som finns inuti detta directories. Och med directories menar jag då mappar också. Det är samma sak. CD står för Change Directory. Och vi kan skriva Use och trycka Tab för att skriva klart det. CD gör så att vi går in i detta directoryt. Och här innan vi skriver dir så kan vi se att här får vi inte upp några filer för detta är tomt. Här vill vi använda oss av ett annat kommando som heter echo inuti detta directoryt. Och echo i det här fallet, det skapar en ny fil inuti det här directoryt som vi skapade. En ny HTML-fil. Därefter så vill vi använda oss av kommandot push it. Men jag vill stanna lite där, för här missar faktiskt den här guiden en liten sak. Och det är att om vi vill att våran GitHub-page ska fungera så kan vi inte skapa en HTML-fil som ser ut så här. Utan vi behöver lite mer, vi behöver doctype HTML och vi behöver lite riktig HTML-kod. Jag ska använda mig av OpenAI för att göra lite boilerplate code. Så jag säger så här. Create for me some simple hello world boilerplate code. HTML. Så då får vi lite simpel kod. Jag hade kunnat skriva det själv, men det här går ju snabbare. Sen öppnar jag den här HTML-filen med Notepad. Men ni vet vad? Jag ska göra en annan sak här. Så jag pausar. Jag kommer använda mig av boilerplate-koden. Men nu kör jag faktiskt kommandot som de säger till mig. Så jag säger... Först vill jag använda mig av kommandot... Förlåt. Git add all för att lägga till allting nu ska läggas till min commit. Sen använder jag committen git commit streck m och detta är min första commit så jag döper den till initial commit. Nu kommer jag få ett felmeddelande att jag inte är registrerad här. Så jag måste registrera min mailadress och mitt namn. Och då använder jag samma mailadress som mitt GitHub-konto är registrerat på. Så nu säger jag git config global user.email. Och sen så innanför de här kaninöronen så skriver jag josef.nobar@outlook.com. Och sedan vill jag registrera mitt namn. Så då tar jag bort detta och skriver Josef Nobar. Och sen är det username. Då är mitt username registrerat. Och nu kan jag trycka en pil upp för att komma tillbaks till det när jag vill committa. Så. Och nu kör jag. Och då kan vi se att nu committade vi de här filerna till våran så att vi kan pusha dem. Nu kan vi använda oss av git push streck u origin main. Och där pushade vi upp filerna till vårt GitHub repo. Och det kan vi se om vi går till vårt GitHub repo och refreshar denna hemsidan. Men för att den här indexfilen som sagt ska fungera så kan den inte innehålla det här. Utan vi behöver använda oss av lite HTML-kod. Så jag kopierar den här HTML-koden. Jag ersätter Hello World inuti textfilen med den här HTML-koden och sparar.
Sedan så gör jag om kommandot där jag addar. Och sen committar. Men nu är inte detta initial commit längre, utan nu säger jag changed to simple HTML code. Och sedan pushar jag den här git push igen. Och nu om jag går in på mitt repository igen och refreshar, då kan jag se här att jag har nu uppdaterat koden. Yes, och det här kan jag tracka, den här historien som jag nu har fått här på history till exempel. Då kan jag se att den första committen, det var initial, och sen nästa commit, då var det med lite HTML-kod. Men jag går tillbaks. Nu så säger de att vi är klara, men det är inte riktigt sant, utan det man behöver göra nu, det är att man behöver ändra i settings på repositoriet till att under det som heter pages här säga att vi vill GitHub pages is currently disabled, och så vill de selekta vilka vi ska använda oss av, och då är det main i den här det här repositoriet som vi vill använda oss för GitHub pages, och man kan bara ha en GitHub page, så vi tar save här och där kan man också ha en custom domain om man köper en egen URL-adress. Men nu tror jag att det är färdigt. Så vi gör så här att vi trycker på general. Vi går tillbaka till repositoriet. Så gör repositoriet. Då ser vi här att detta är my GitHub page. Så jag trycker på Josef. Och då ser jag. Här kommer vi ha en adress, men den har jag inte fått just nu. Så jag trycker på kugghjulet. Detta är den. Och här vill jag, här kan jag ändra webbsajten till att den ska vara Use Your GitHub Page Website. Då ser jag URL:en till denna, så den kopierar jag. Nu trycker jag på Save. Då får jag den att få en länk här till hemsidan. Och nu ska jag testa hemsidan genom att klistra in länken här. Och då ser jag att jag får en hemsida som säger Hello World. Och detta är då hur vi sätter upp GitHub Pages. Och här missar ju faktiskt den här guiden lite saker. Och den ena saken som den missar, det är ju det här att man måste registrera sin mailadress och sin användare. Och sedan också att man måste aktivera Pages. Och också då att man måste ha lite riktig HTML-kod för att det här ska kunna fungera. Och mitt tips när sånt här händer, sånt här oförutsedd, man följer en guide och det blir inte riktigt som man hade tänkt sig. Använd ChatGPT. Ni kan googla fram allting, vilket var så man gjorde förr. Men att ställa frågor är så himla mycket mer hjälpfullt. Vi kan se här att ett exempel är, det var när vi set git user identity, för jag fick upp det felmeddelandet och då skrev jag så här att jag försöker skapa en GitHub page, men när jag använder det här kommandot då får jag det här felmeddelandet, så jag bara klistrade in det med en help me. Då förklarar den direkt vad det här beror på och hur jag behöver göra. Och då visar den också hur de här kommandona ska skrivas. Och första gången när jag fick upp det här i konsolen, då skrev jag faktiskt bara detta, men jag bytte ut user email mot min email. Jag glömde att man måste lägga detta i en string till höger om kommandot så att säga. Och lite sådana saker hade tagit mig mycket, mycket längre tid om jag hade behövt googla fram det. Och att behöva ställa frågor till en lärare, till en kompis, till en AI, det är inte svaghet utan det är en styrka att våga ställa frågor. Och ställ många frågor, det är så ni kommer framåt mycket, mycket snabbare. Så använd er av de här verktygen. Just det, här kan ni se ett exempel också, för att jag ville ju göra en video med detta. Och då så sa jag
Ja, jag gör en video, jag testade och det fungerar, men nu vill jag ta bort de här stegen som jag gjorde, eftersom att när man registrerar sin mailadress och sitt namn så behöver man bara göra det en gång. Direkt så berättade den att du kan använda det här kommandot som är ansett för att ta bort dem, så att jag måste registrera dem på nytt så att jag kan visa i videon hur man gör liksom. Och sådana saker kan ibland till och med vara svåra att hitta då liksom. Så vill jag bara visa, använd AI, ställ frågor och yes. Men detta var allting för hur man skapar en GitHub-page. Och den här GitHub-pagen kan ni fylla med vad ni vill och ni har alltid en URL-adress här som ni kan komma åt ifrån vilken dator som helst. Så detta var allt för GitHub-pages och hur man gör sin första commit och push, alltså då sparar en förändring till GitHub så att, och sen också så att den förändringen visas. Tack så mycket!